Hej, nu blir det en genomgång om ränta. Hör vi begreppet ränta, då tänker vi på banken kanske i första hand. Vi brukar prata om låneränta, det vill säga pengar som jag får lov att betala till banken för att jag får ett lån. Och då har man en årlig räntesats och räntan kan vara fast, den kan vara rörlig. Det innebär om den är fast och ligger den kvar på samma procentsats hela tiden, men är den rörlig så ändras den. Och räntan brukar man betala varje månad eller möjligen kvartalsvis. Sen har vi ränta som vi kallar för sparränta. Och det är ju så att när jag sätter in pengar på banken så betalar de en viss summa för att jag har mina pengar där och då är det också en årlig räntesats som oftast betalas ut i slutet av året. Årsränta säger vi när vi pratar om räntan. Den ränta man betalar brukar nämligen oftast anges på årsbasis i procent. Och sen använder vi begreppet räntesats när vi talar om vad det här procenttalet är. Så alla de här begreppen är ju nära sammankopplade med varandra. Vi tar två enkla exempel på ränta. Du har 12 000 kronor innestående på ett bankkonto under hela året. Efter nyår visade det sig att du har fått en ränta på 270 kronor. Vilken räntesats hade detta konto? Då handlar det ju bara om att kort och gott räkna ut hur stor del är 270 utav 12 000. Sagt och gjort, jag slår ut det där på miniräknaren och finner att värdet blir 0,0225, vilket vi då tolkar som 2,25%. Det är en bra ränta idag, därför att idag får vi ju nästan ingen ränta alls på pengar som vi har på ett konto på banken. Vi tittar på nästa. Du köper en insatslägenhet och tar ett banklån på 280 000 kronor. Du väljer att binda räntan till 3,8%. Hur stort räntebelopp får du betala varje kvartal? Jag måste ju börja då med att räkna ut vad jag betalar för hela året, eftersom den här räntesatsen, den bygger ju på årsbasis som jag sa tidigare. Så att det är på ett år som jag betalar 3,8% på det beloppet. Alltså, här räknar jag ut 3,8% av 280 000 kronor. Det blir 10 640 kronor. Och vi skulle betala det här varje kvartal. Och ett kvartal hör vi ju på namnet eller ordet att det står för ett kvartsår, ett fjärdedelsår. Så det innebär att vi får ta och dela upp det där, den där summan på fyra olika belopp. 10 640 delat med 4 ger alltså 2 660 kronor, vilket då är det räntebelopp som man får betala varje kvartal.